Unesco släppte i somras en stor rapport om desinformation och konspirationsteorier för lärare med titeln Addressing Conspiracy Theories, What Teachers Need to Know. FN-organet säger i rapporten att konspirationsteorier orsakar betydande skada och utgör ryggraden i många populistiska rörelser. Rapporten fortsätter med att säga att konspirationsteorier främjar och förstärker skadliga tankemönster och särskilda världsbilder och minskar förtroendet för offentliga institutioner och vetenskapliga institutioner. Tjänstemän från Unesco hävdade att konspirationsteorier kan driva människor till våld eller minska deras önskan om att reducera sitt koldioxidavtryck. I vissa fall uppmuntras lärare att anmäla elever till myndigheterna. Exempel på konspirationsteorier som nämns i rapporten är allt från förnekande av klimatförändringar manipulation av federala val i USA till föreställningar om att jorden är platt eller att Michelle Obama faktiskt är en ödla. Patrick Wood, chef för Citizens for Free Speech, kritiserade rapporten. Han sa till Epoch Times citat. Det finns många idiotiska tankar på internet, varav många är uppenbart falska. De enda tankar som korrigeras är de som strider mot det globalistiska narrativet. Detta bevisar att fokus ligger på att skydda sina egna narrativ och ingenting annat. Alla som inte följer det globalistiska narrativet anses per automatik vara konspirationsteoretiker. I juni anordnade Unesco ett toppmöte om hur man kan ta itu med konspirationsteorier genom utbildning. Myndigheten presenterade strategier för att hindra människor från att tro på konspirationsteorier och verktyg för att hantera dem som redan tror på dem. Mark Crispin-Miller, professor i mediestudier vid New York University, har en varning. Han sa till Epoch Times citat ”Jag kan inte komma på något som är farligare för yttrande och tankefriheten och därmed för demokratin än denna insats från FN som inte har någon som helst rätt att säga till oss vad som är sant och inte sant”.